speciellt om Chris vänstra hörn är väl favorithörnet för henne. Hon har ju gått till höger hela tiden bara. Vi får se vad Dahlqvist väljer. Dahlqvist! Och det är mål! Det är mål! Dahlqvist igen! Och det är mycket av! En iskall Lisa Dahlqvist igen från straffpunkten. Hon har inte hållit under på den. Men det räcker inte och Sverige är i OS-final efter ett nytt straffdrama. Ja, det är helt makalöst. Helt makalöst. Det är så spännande. Och det är så... Här är avgörandet. Lägger i samma hörn som mot USA. Det gick bara. Ja, men hon är tydlig. Hon är så distinkt i det hon gör. Jag tror hon älskar det här läget. Ja, det verkar verkligen så. Ja, men det är...